Michel Challma är 16 år gammal och har under de senaste åren nått snabba framgångar inom fotbollen. Att välja fotboll var det självklara valet redan från barnsben. Nej, jag har ju testat mig lite handboll, innebandy, ishockey. Inget fungerade, det var fotboll som fungerade. Så jag bara fortsatte med det och det har gått bra hittills. Jag började spela fotboll för att jag tyckte det var roligt från början, för det mesta. Men sen blev det allt mer allvarligt och då fick man fokusera mer långsiktigt. Michel är född och uppvuxen i tätorten Tumba i Botkyrka kommun. Därför blev det ett självklara valet av fotbollsklubb IFK Tumba när han var ung. Hans talang har inte alltid varit lika självklar som den är idag. Åren innan han började spela för det nuvarande laget Syrianska FC så spelade han för det lokala laget IFK Tumba. Där fick han inte spela mycket och satt ofta på Storvretens IPs avbrytarbänk. Jag var bänk nästa del när jag spelade IFK Tumba. Sen när jag kom till Syrianska så började det dåligt, men jag blev start efter ett tag. Jag visste ju hur jag spelade fotboll innan. Jag vet att jag kan spela fotboll och sånt. Så när jag väl kom till Syrianska och spelade dåligt första träningarna så kände jag skam eftersom att jag inte visste mitt riktiga jag. Men som tur var hade ju tränaren full koll på hur jag spelat fotboll, så det gick bra till slut. Jag visade upp mig och de blev nöjda. Det har gått framåt. Han är alltid framför mål eller hittar lägena som vissa har naturligt i sig. Det går inte förklara riktigt varför de alltid dyker upp där. Han är rätt så allround. Jag kan inte säga att han har jättestora spetsegenskaper så kanske. Alltså inte att han är den absolut snabbaste jag sett. Han är inte den mest tekniska spelaren jag sett. Men han har lite av varje. Han är liksom snabb. Han är snabb. Han har bra teknik. Han rör sig över stora ytor. Han är jobbig att möta för att han drar med mittbackarna på stora ytor. Va? Så att han har mycket av, eller lite av varje om man säger så. Med en snabb fotbollsutveckling har Michel blivit rejält uppmärksammad i media. Han har även blivit uttagen till det svenska P16-landslaget och erbjuden en provträning den 28 mars för den europeiska storklubben Benfica. Jag spelade ju en turnering i Örebro förra året där Sveriges bästa 99 var med. Och vårt lag kom dit som underskattade. Fast vi gjorde en riktigt bra turnering. Jag gjorde bra ifrån mig och tydligen var Benfica där som jag inte hade någon aning alls. Men jag fick reda på det lite senare under landslagslägret där de också kom och kollade specifikt mig. Och då ville de till slut erbjuda ett provspel som jag åkte till Portugal för att spela där. Benfica är en fotbollsklubb i Portugals högsta liga. Under klubbens 111 år har de endast haft 7 svenska spelare. Michel siktar på att bli en åttonde. Jag är jävligt taggad inför Benfica. Det är häftigt att en toppklubb i Europa blir intresserad av mig som spelar i Syrianska. Men som sagt, som jag sa innan, det är bara vissa hjärnet där borta. Skittaggad att gå dit. Man ska inte vara nervös alls, för då förstör det bara för mig själv. Jag ska gärna ta bort och visa upp dem vad jag kan få på den. Så hoppas på det bästa. Exakt hur framtiden ser ut för Michel är fortfarande oklar. Men att fotbollen är med, det känns självklart. Att kunna spela i Champions League och något liknande. Landslaget ska jag komma upp till A-laget. Det är redan noterat i min bok. Men det är ju att komma upp till toppligorna där uppe. Han är en bra kille, ödmjuk kille och han tar till sig information på ett sätt som få spelare gör. Han är väldigt, lyssnar väldigt mycket, han frågar hela tiden vad han ska förbättra. Vi har samtal ofta om vad han ska förbättra och den biten är unik hos honom. Det är inte många spelare som är på det sättet och det kan leda han högt upp.